Klara! Kunde inte hålla igen. Utanför en av planerna på läget så träffade jag Hylje IKs Megan Berg Nobius som stod och tittade på när hennes lagkamrater tränade. För det var någonting som hade hänt med Megan under lägret. Jo, de första 3 minuterna på hela lägret så vrickade jag foten. Och jag döljer det för mina tränare och sjukgymnasten och tränaren då. Utan tejp och så vidare. Sen så trillar jag på foten. Och då blir det mycket värre. Och då behöver jag tejp. Och då har jag kunnat vara med lite mer. Men nu har det tagit stopp för detta. Ja. Men om du då bortsett från skadan. Vad betyder det här att få vara på Skåneläget för din del? Alltså detta betyder allt. Jag är lite satsad på fotbollen fullt allvar. Det gör jag. Röda gänget. Röda gänget. Ta oss ner dit i hörnet på nästa plan. Vi går fram på mästarplan.
Jobba med här, det är att både kunna använda ett pass och en mottagning där vi tar med bollen, flyttar den lite i sida på ett tillslag och så slår med det andra. Så vi försöker använda max två tillslag på bollen. Går upp bollen först och främst till den som står i mitten. Om ni två stänger längst bort, du går upp och ställer i mitten och du ställer det här. Så här går den här övningen till nu. Vi spelar upp passet i mitten. Spelar upp ett pass. Du använder två tillslag. Sätter ner den här. Tillbaka. Använder två tillslag. Lyfta bollen i sida. Och så sätter ner en lång pass. Där. Stanna där. Nu löper du ner hit. Samtidigt som du löper upp i mitten och gör dig spelbar. Där. Stanna där. Och så. Ja, vad säger vi? Vad tycker vi? Vad är det inte om? Bara spela med det. Bra. Ja, vi använder spelbrett. Bra. Mer. Tycker jag. Come on.
Hoppa grabba! Här är det Max! Vi grejer rätt grabba, här åt sidan och vinner vi den! Det är lätt att stå här, säger jag.